vi är Jonathan från AP här. Sitter här i utbildningslokalen på AP. Jag sitter med den här också för att jag tycker att det är skitkallt. Vi säger det i alla fall. Den är cool. Så vad vi ska göra idag nu är experimentell typ av sounddesign. Och det här bygger inte på någon form av syntar eller på det viset. Utan vi kommer egentligen bara utgå ifrån den absolut mest basic kicken som vi har ifrån FL. Och ska få detta att bli olika typer av sounds. Så häng med bara i tankesättet över hur man kan få saker och ting att låta fett och coolt. Och så vidare och så vidare. Så här har vi den sämsta kicken, enligt väldigt många. Men som vi ska göra till någonting väldigt, väldigt intressant och trevligt. Så första poängen med detta är att många samples, många kickar, många snares framförallt har sin egen ton i sig. Och det är nyckeln för att det ska kunna få ett fett slag i snaren eller ett grymt jävla botten i en kick. Att det finns en huvudton, en huvudklang som finns där. Och det här ska vi då alltså leka med, och vi ska nyttja just den här funktionen i att vi har en grov fet ton här, och den ser vi faktiskt här längst ner i EQ:n, och det är egentligen det som är huvudtonen. Och detta är inte någonting som jag rekommenderar att göra på hög volym. Jag ska försöka hålla ner volymen här så att inte ni blir döva, men vad jag gör nu är att jag kommer öka på den här, göra en stor nål i EQ:n bara för att få en väldigt, väldigt överdriven klang här. Då är det väldigt viktigt först och främst att vi faktiskt håller oss till exakt rätt frekvens också. Så just nu har vi ungefär den tonen som är, egentligen i det här fallet så tror jag det var ett ice. Det är helt oväsentligt, men huvudpoängen är att vi egentligen pikar på en specifik ton. Så vad vi gör nu är att vi plockar fram en dist. För att kunna få fram den här klangen ännu mer. Så. Vi kan faktiskt även prova att höja upp den här lite. Det där låter lite trevligare faktiskt. Så med distans har vi alltså plockat fram lite extra harmonier utifrån den här peak-tonen. Vi kommer även slänga på ett litet gulligt reverb. Med väldigt, väldigt lite rumsdecay bara för att få en lite längre peak. Som ni hör nu då, med lägre velocity så får vi ett mycket mjukare pluck. Med mycket mer hårdare velocity så kommer vi få ett mycket mer aggressivt pluck. Och det här kommer vi använda till vår fördel. Så i FL har vi alltså en plugg som heter Edison. Och Edison är alltså den interna inspelningsmodulen som spelar in ljud direkt ifrån FL. Och det här används när ni ska spela in gitarr, sång. Men det är också skitbra för att kunna resampla saker och ting. Så bara genom att vi placerar Edison längst ner i vår lilla effektkedja här så kommer den spela in allting som är ovanför. Alltså inklusive kicken, den här tonen och alla effekter som vi har där innan. I och med att jag bara ska resampla nu så kommer jag bara trycka på rec och se till så att den står on input. Och när jag då väl spelar så ser vi att det kommer in ljud. Wow, Eureka! Så jag bara kör lite. Kör lite olika typer av grejer där och nu har vi vår inspelning här. Vad vi vill göra nu är att vi egentligen plockar ut kanske två stycken olika alternativ. Vi tar den mesigaste här. Som är mjuk och härlig. Åh, vad trevligt. Och då är det bra att man zoomar in och ser till så att den börjar precis vid samplens början här då. Annars kommer vi få latency. Och nu kan vi prova. Och spela runt med det och känna bara, okej, men det funkar skitbra. Då kan vi ta tag i den här lilla rackaren. Vi släpper alltså in den, bara tog tag och drog in den i vårt lilla channel rack så vi får den det ljudet inlagt. Ska vi lyssna fram en till här. Den låter säkert jättetrevlig. Någonting som man även kan göra om man vill få samma volym på allihopa är att man kan normalisera volymerna, och det gör man via den här lilla ikonen här. Och då höjer den till den maximala volymen som ni kan få ut innan det börjar dista. Eller klippa om man nu ska vara korrekt. Så där slänger vi in de två. Nu har vi två stycken. Och för detta så höjer vi volymen. Precis som Carnage. Way more thumpier. Och så kan vi sänka ner oktaverna. Där! Jag är proffs på att spela piano bara så ni vet det. Vad jag gör nu då
bara för att se till så att den här blir som mest optimal för att kunna spela ackord och dylika ting, är att vi går in i envelope-läget, vi stänger av attacken och vi drar bort releasen. På det sättet så kommer nu då alltså inte den här fortsätta spela i all evighet, och det är så här, även så här man gör typ så här Kygo liknande vocal chops eller liknande, och det är att när jag trycker håller in tangenten så låter det, så fort jag släpper upp så försvinner det. Och det här är väldigt bra. Så nu kan vi då bara, för att fullfölja detta lite, så kan vi använda step editing mode för att få in några ackord vi kan spela in. Något sånt där. Och nu spelar jag egentligen bara in några helt vanliga ackord. Vi drar detta. Och så kan vi slänga på en liten alt U för att få detta att bli autoshop. Kan vi då även faktiskt fixa och trixa lite med det här. Få det att bli tufft och en fräck rytm som alla uppskattar och ingen har hört det här tidigare. Kan vi bara ta och duplicera detta. Lite alt S för att få lite strum. Något sånt där ungefär. Så genom att bara skicka in det här till en ny kanal återigen, så kan vi då applicera lite normala effekter så som typ ja, men lite EQ, lite typ av delay, reverb. Något åt det hållet, bara skär bort all bas bara så att vi inte får problem med det. Slänger in en liten delay här. Lite pingpong, pingpong är alltid skönt. En väldigt, väldigt liten sådan. Fint, och sen så slänger vi på ytterligare lite reverb. Så allt eftersom låten fortgår så kan vi då växla mellan de här två bounsningarna. Och höra hur ljudet fortsätter utvecklas. Så släng ni på mer dist på detta så kommer ljudet att utvecklas ännu mer. Och kännas absolut mer och mer fetare. Jag menar, det är verkligen bara fantasin som sätter gränserna. En dist är inte bara det ni behöver eller kan slänga på. Utan prova bara att tänka utanför lådan och kör på liksom. Det här är ju skitkul, bara göra den mest basic kicken i FL till ett snyggt pluck som egentligen skulle tagit dig typ en 5 minuter att göra en synt. Det är ju skönt, det är kul. Så prova själva. Så hoppas att det här hjälper er på något vänster. Vi ses nästa gång. Ha en bra dag. Hej hej!